Hej allihopa, hoppas att allt är bra med er. Välkomna till min kanal. Idag är det torsdag och vi har precis kommit till stallet, jag och mamma. Idag ska vi nämligen rida programridning för en domare som kommer hit som heter Pia Fält. Och jag och Dorano ska rida igenom Grand Prix-programmet som vi ska tävla om 2 veckor. Jag red igenom det igår när vi tränade och det kändes bra, men vi har bara ridit igenom det en gång. Så att vi är ju verkligen nybörjare i det programmet. Men det ska bli jättenyttigt och lärorikt att rida igenom det för en domare idag. Så nu ska jag in i stallet och knoppa Dorano och sådär. Jag tänkte vlogga idag under dagen så ni får hänga med. Jag ska göra lite andra roliga saker också. Hej! Jag får jättemycket frågor om hur jag knoppar och jag har lagt ut en film på det på min Instagram. Så ni kan gå in och kolla där om ni vill veta hur jag gör mina knoppar. Den här första halten och inridningen, då fattade han galoppets språng, men vi klarade alla de svåra grejerna. Nu är vi hemma igen. Jag ska göra en kaffe till mamma. Mamma håller på och räknar igenom vad jag fick för poäng på programridningen. Sen ska jag hoppa in i duschen. Jag ska nämligen på ett möte här nu i eftermiddag med Göteborg Horse Show. Jag berättade ju för er att jag
har ett samarbete med dem och kommer jobba med Göteborg Horse Show och Göteborg Horse Show TV. Och det är just TV-kanalen som jag ska ha möte med idag. Så att jag tänkte att ni får hänga med på det också. Kaffe. Tack så mycket. Jag är nu ombytt och klar, redo för möte. När jag är på mitt möte så kommer mamma att passa hundarna. Mamma håller på att städa köket här nu och rengör fläkten och allt hon håller på med. Så det är väl det. Nu är klockan 1:30 och jag möter klockan 3. Så att jag tänkte ta lite kaffe nu. Och sen så är det dags. Hur får du in den här? Under alla papper. Här är det ett kaos. Ja, men det var inte med att du skulle kolla den där lådan. Men ska den in här? Ja. Bara stäng luckan sen snabbt. Ja, men hur? Det går ju fan. Tryck! Stäng! Ja, men tryck, det är ju grejer för. Åh! Kaos! Bara tryck och så stäng snabbt. Jag kan inte trycka när det är massa saker i vägen. Det är batterier och allt skit här. Man måste ha ett skitskåp. Ja, men alltså man kan inte ha det så här. Stäng snabbt nu bara. Åh! Gud! Jag har haft fel inställning, mamma. Hela dagen? Ja. Är det för klantskall? Nu ska vi se. Hundarna ska kissa och sen ska vi åka. Nu ska vi åka till mitt möte. Mamma kör mig och sen ska hon åka hem till sig med hundarna. Jag vill också passa på att säga att jag kommer ha en tävling på min Instagram som heter Ninas Rader. Där jag kommer lotta ut fina, jättefina priser i samarbete med Gothenburg Horse Show. Så håll utkik på min Instagram så kommer det snart komma upp väldigt roliga tävlingar. Nu sitter jag här med Jenny som också ska jobba med Göteborg Horse Show och Göteborg Horse Show TV. Och vi har så mycket roligt inplanerat. Det kommer hända så mycket kul. Så att håll utkik på alla mina kanaler så kommer ni få veta mer vad vi planerar just nu. Exakt. Mötet gick superbra. Nu är ni i Telia-butiken och ska faktiskt hämta ut en ny mobil. Jättekul. Så där, nu är jag hemma igen och jag fick med mig en ny mobil från Telia-butiken. Så himla kul! Det här är en iPhone XS, tror jag den hette. Och det som är så himla bra är dels att det är bättre kamera än den mobilen jag har nu. Jag har en iPhone 7S Plus, heter den så, nu. Men det är bättre kamera och den har mycket mer minne. För min mobil, alltså jag tror jag har 30 000 bilder på min mobil. Och jättemycket filmer, så den är superfull. Och den har typ 3 gånger så mycket minne, så nu kan jag bara fortsätta ösa på. Så himla skönt. Nu är klockan typ 5:30 snart. Jag och Axel firar 8 år idag. Så himla lång tid, vi har varit tillsammans, men det är jättekul. Så vi ska faktiskt gå ut och käka middag ikväll på ett ställe som heter Arnold's. Så jag tänkte ta med er dit också, så får ni se det med. Axel kom precis hem från jobbet med jättefina blommor. För att vi firar 8 år idag. Alltså gud, att fixa de här blommorna var inte det lättaste. Jag började med 2 olika knivar. Det gick inte alls bra. Sen tog jag en sax. Och den saxen gick sönder. Det var starka blommor. Nu har vi lämnat hundarna hos hundvakten. Och är på väg till restaurangen som heter Arnold's. Det ska bli väldigt spännande att prova. Vi hemma. Alltså det var jättegott och jättemysigt, men vi är så trötta. Vi har varit bortresta på Sri Lanka, så vi är fortfarande lite jetlaggade efter det. Så vi var så himla trötta. Vi bara satt och gäspade båda två. Så nu har vi hämtat hundarna. Världens bästa Sofia har passat dem. Som är en gammal kompis till mig som också bor granne med oss. Så hon har passat dem och nu har vi hämtat dem och ska bara stupa i säng. Så tusen tack för att ni har kollat på den här vloggen. Hoppas ni tyckte det var kul. Ha det så bra, så hörs och ses vi snart igen. Hej då!